Hej. Ja, du Pelle, du har ju som barn har du ju bott där uppe i Brenäs. Mm. Och Gunnar här är ju där uppifrån också. Det är ju ja, lite roligt och roligt att få reda på lite hur det var på den där tiden innan ja. Du kom till Reimre. Ja. Eller Reimre som vi säger. Ja, ja. Hur det var med den här mossen och i sågverken där uppe och med i Brenäs och runt omkring i bygden där. Ja. Och du Gunnar är väl bättre på att ställa frågor om det. Jag är ju inte så insatt i den delen som du är. Nej, det vet inte var man ska börja riktigt bara. Men du är född i Sjöndan. Nej, nej. Jag är född i Tilltaget. Jag bodde där i 7 år. Jaha. Och sen kom vi till Sjöndan. Okay. Bodde där i 10 år. Var ni arrendatorer då på de här gårdarna? Eller? Det var ju, då var det ju dagsverksarrende. Jaha. På den tiden. Okej. Okay. Men sen hände det sig ju så att farsan råkade ut för en allvarlig olycka kan man säga. Han i cirkelsåg vid Brenäs så såg han bort alla fingrarna. Mm. Förutom den här biten på lillfingern var kvar. Men annars så. Så och då blev det in. Då upphörde ju dagsverksarrendet. Det blev omvandlat till penningarrende. Jaha. Då. Och det kommer jag ju inte ihåg årtalet riktigt, men det var väl åtminstone 3-4 år innan vi flyttade till Åndenäs. Det var väl ja, liksom runt 1930 eller året efter 30 eller något sådär som det där skedde. Gick det bra att klara sig på sådana gårdar som Tilltaget och Sjöändan då på den tiden? Ja, det gjorde det väl i princip. Det gjorde det ju. Min pappa då, fick han jobba i såg och skog och så vidare på vintern åt gården, eller hur? Han var gårdssnickare kan man säga. Han hade nog arbete med det året runt de dagar han var där för arrendets skull. Jaha. Men han var nog andra dagar, arbetade dessutom andra dagar också. Med snickeriarbetet och renovera av bostäder ibland och sådant. Mm. Så att lantbruket var han inte med så mycket. Nej. Och när det var lantbrukstid då hade han väl jobb med sin egen gård förstås också. Ja, det fick ju bli. Hade han ju vissa dagar då som han skötte jobbet där hemma med lantbruket. Mm, förstår du. Och det var det cirka 6 hektar. Jaha. Och Sjöna var nog största torpet vid Brenäs. De andra var något mindre. Ja. Det är bara öppet runt omkring stugan nu. Så det hålls öppet. Åkrarna runt stugan är öppna fortfarande. Men annars hade vi planterat mycket där. Ja, ja. Det ställer där som heter Världens ände. Ja. Man kommer ihåg den. Jag kommer inte ihåg var den sände var. Det måste vara mot Långsjötorp, antar jag. Det blir det, ja. Det, ja. Det är inte långt över. Det, bergen och så. Nej, ja. Och det fanns åkrar som hörde till Långsjötorp som gränsade emot Sjöändans åker. Jaha. Där var gärdet smalt egentligen, men de liksom stötte ihop där, de där två. Okej. Och sen var
Ja, när man, om man ser det från sjöändan sett och följer gärderna så var det ju ett stycke då som hörde till Långsjötorp och sen börjar ju det gärde som är vid Axtorp. Eller ja, när man åker landsvägen, ja men åker från Brännesåg så passerar man ju Sjöändan först och sen efter Sjöändan så är det ju första gärdet på vänster sida då. Där finns en större logo också, fanns förr, idag är den nog inte kvar. Men och de gärderna sträckte sig ner emot det som Långsjötorp hade och sen vidare Sjöändan då. Men, Axtorp då, var det egen dagsverksgård då? Eller var det gärde till sjön? Det är gärdet vid Axtorp, det brukade gården. Jaså, jaha. Ja. Men Axsjötorp, däremot det gamla Axtorp sa vi. Men Axsjötorp, det har jag hört namnet senare år i... Egentligen. Jaha. Vet du vad det var det? Ja, det vet jag. Det vet du. Ja. Ja, men där fick vi ha Axsjötorp användes som betesdjur åt våra kor då vid Sjöändan. Ja. Det användes som bete åt korna. Okej. Okay. Hur många kor hade ni vid Sjöändan då? Ja, fem. Kanske hade ett ungdjur också. Mm. Så det kanske var fem uppbundna djur. Mm. Fem, sex menar jag. Sex uppbundna djur. Ja. Det var det ju. Och sen kom Nyström efter er där då, sen antar jag. Ja, det blev så. Mm. Då kommer jag ihåg med den där kon. Han var ju sista där då. Ja. Hur var Gunnar Olsson att jobba åt då? Ja, det var nog bra. Ja, alla, som jag har hört hittills tyckte det var en rejäl bra karl. Ja, det var det allt. Det, jag vet inget. Nej. Så det. Hur mycket fanns kvar av Brännäs bruk av det här på den där tiden då? Ja, det sågverk fanns ju där. Det var ramsåg. Ja. Skulle ha varit. Och det var i början på 1930-talet som driften slutade där. Jag kommer inte ihåg riktigt. Det hade Bengt Levin skrivit något om. I sina, för han har, jag har något av hans skrivningar. Men 1932-33 någonting sådant var det som driften upphörde. Och det hette ju Brännäs bruk på den tiden. Det som... och ja, mark och sånt som hade hört då till där sågen fanns. Det köpte Gunnar Olsson sen. Blev det konkurs för det här bruket då? Eller vad? Jag är inte säker på. Nej. Uppgör det bara? Ja, jag vet inte exakt. Jag var ju skolgrabb då, eller jag hade väl praktiskt taget slutat skolan då, men jag var ju rätt så ung. Jag kan inte komma ihåg riktigt exakt. Det var en förvaltare Olsson som drev, som var driftledare där. Det var. Vilka var det som ägde Brännäs bruk då? Ja, ett aktiebolag tror jag. Uh-huh. Att det var, och
Ja, jag har nog litteratur om ni vill ta del av det. Ja, det skulle vara intressant i och för sig att göra. Ja, ska jag leta fram nu eller? Nej, det har jag inte gjort nu. Och då upphörde den sågen där då, byggde Gunnar Olsson, då flyttade han upp och byggde egen såg då sen efter. Han hade redan byggt egen såg i slutet på 20-talet måste det ha varit. Och sen pågick ju vägarbetet då, den väg som finns nu, den byggdes ju då. Och när den blev färdig, då Gunnar Olsson, första såghuset som byggdes, det var nere vid ladugården. Och det fanns kvar länge, det vet jag, men om det är kvar idag vet jag inte. Men när vägen som sagt då blev färdigbyggd, då byggdes nuvarande sågverk. Jaha. Eller det som blev sågverk sen. Idag drivs det väl inte? Nej, det gör det väl inte. Men... lite gårdsbehovssågning där bara. Där. Ja. Ända. Ja. Så att Gunnar Olsson börjar nog, ja. Det måste ha varit minst 5 år innan Brenäs bruk upphörde med sin, med sin såg. Okej. Okay. Var det Gunnar Olsson som stod bakom då att vägen fick ny sträckning också? Var det Gunnar Olsson som stod bakom att vägarna fick nya sträckningar? Det är både till sjöändan och sen hävla vägen med. Ja, det var från Tissenhult och till Sörmlandsgränsen som vägen byggdes om. Det blev en ny väg. Ja. Det var det. Och det var väl kommun. Det var ju... här vid Reimer fanns det ju många arbetslösa. Och jag kan inte säga... ja, 1926 var det väl som det var konkurs här vid glasbruket och sen låg glasbruket ner, driften vid glasbruket låg ner i bra många år. Och under den tiden startades nödhjälpsarbete då. Och så det vägen där vid Bren, förbi vid Brenäs, det var nödhjälpsarbete. Okej. Kan man säga. Ja. Och rätades vägen mellan Sjöändan och Brenäs i samma veva då? Ja, när vägen mellan Tissenhult och Sörmlandsgränsen, när den var klar, då börjades den här vägen mot Karbo då. Uh-huh. Eller till Sjöändan. För det var ju till Sjöändan den, där slutade den ju, den nya delen på Kagovägen. Ja, just det. Och det innebar ju... för Brenäs gård, det innebar ju det en fördel för att... när det gällde att köra... grödor ifrån Axtorp, från det gärdet och hem, då var det mycket närmare. Ja. Det blir annars fick de åka fram till Vabo innan, eller ja, det var ju en krokig, det var ju åtminstone en tredjedel längre väg. Ja, visst. Den gamla vägen. Så att det var ju en fördel för Gunnar Olsson att få den. Jo, men sen var det ju... det är klart, det var ju smal och krokig väg och så att det var ju behov, ett behov. Det fanns ett behov som... Ja, det är ju samma veva som bilismen började öka också, så att...
Ja, det finns på nyckeln då. Ja. Det var ju en del transporter som från Brynäsåg så kördes ju en del virke till Norrköping. Jaha. Och då var ju det angeläget att få, ja, få vägen lite kortare. Ja. Körde de med lastbil ifrån direkt till Norrköping? Eller gick det på någon tågavlastning eller? Gunnar Olsson hade nog lastbil då. Han körde det. Eller började med lastbil då. Ja. Och körde med egen bil. Okej. Okay. Övrigt Brännäs bruk där nere, leksaksfabriken och allt det där då. Det upphörde samma Eva som sågen då? Eller var det olika ägare på det där? Nej, det var nog samma ägare, men när jag gick i skolan då var det nog endast sågverket som var kvar. Jaha. Vad jag minns av det. Det andra, det var borta. Det fanns ju en elektrodfabrik eller sotfabriken tror de kallade den, för det handlade ju mycket om en del sot. Jaha. Men det var visst en eldsvåda som gjorde att den upphörde. Okay. Jag tror det, att det, var, att det var så. Vad var det för tråd? Var det? Elektroder, det var, ja, under första världskriget så uppstod väl det där behovet och jag vet inte vad det användes till, men det gjordes av särskilt kol. Kommer inte ihåg vad kolet hette nu, men om det var antracit eller ja. Det var ju en last, en pråm med kol som råkade ut för sjönöd så att säga, och den ligger ju kvar på botten utanför Prickudden i Brännäs. Det var en kollast som skulle till Brännäsbygd för att göra åker. Ja, det var det. Jaha. Jaha. Den ligger kvar där. Det är dykare som har varit nere med den där bromen. Ja. Västerholm som har varnat lite med det där. Ja, ja. Nu kom vi in lite på Tisnantrafiken här, ja, med båtarna där då. Ja. Vi åkte, ja, de här förstås ibland, men hur var det? Det var ju lite söndagsnöjare där att åka. Ja, ja, jag vet ju inte så mycket annat än vi skolbarn, när jag gick i skolan så fick jag åka med en gång. Jaha. Till Ändebol. Och jag kommer inte ihåg så mycket om det. Det var en pråm med timmer tror jag som han hade på släp då. Jaha. Och sen vet jag om att när virke ifrån sågen då som Brännäs bruk drev. Mm. Det virket det fraktades ju med pråm till Ändebol ibland. Så det följde med. Ibland följde det med folk som lastade ur pråmen. Okej. Okay. Och det lastades på järnvägsvagn då direkt. Skulle jag tänka mig. Men det vet jag att det förekom. Fast för min, jag kommer ju inte ihåg så mycket av just det där, för man var ju aldrig i närheten riktigt av just sågverket och det där när man gick i skolan. Mm. Och sen när jag hade slutat skolan då
då kom det ju, då blev det ju så att det upphörde. Ja, just det. Skolan då? Du var, måste nästan ha gått där när den var ganska nyinvigd, Lenes skola. Ja, det hade varit skola åtminstone ett eller två år före innan jag började 1924 måste det ha varit som jag började skolan, tror jag. Mm. Och skolan började några år tidigare. Stämmer, 1922. Ja, ja. Har du samma uppfattning som Levin om läraren där? Han heter Lård, va? Ja, den läraren som var när jag gick, han hette Lundgren. Vad så var det Lundgren då? Ja, det var, Lård blev senare. Okej, okay, jaha. Och före Lård tror jag att kanske Nilsson. Fröken Nilsson. Gunnil Nilsson var det. Va? Var det Gunnil Nilsson? Jag kommer inte ihåg förnamnet, men inte... Var det hon som var i Sila? Ja, just det. Ja, just det. Hon hette med Gunnhild. Ja. Mm. Ja, jag tror hon var före Lord. Okej. Okay. Ja. Så var det en... skollärarinna där som hette, som Levin kallar för fröken Mild. Ja, Asta Lindskog. Ja, just det. Var hon lika snäll som han säger? Ja, det var det hårda bud. Hon var nog snäll, det var hon. Det var hon väl. Men, ja. Hon hade ju de yngsta barna också, så det var väl liksom lättast. Och i första och andra klass, där var det ju inte riktigt så stojigt som det blev sedan när man kom i trean, fyran, femman och sexan. Då blev det mera stoj. Ibland Lundgren höll efter det. Rätt så bra egentligen. Ja, den hårda nyper då, eller? Vad sa jag? Var han sträng, läraren? Ja, det kunde han vara. Mm. Men när de stojade så... Ja, det var lite roligt att minnas egentligen. Då då antecknade han vilka som hade gjort förseelser. Och sen fick det bli som en domstol, så att säga. Alla fick föreslå straff. Jaha, ja. Mot sina kamrater. Det var ju roligt. Ja. Vad kunde det bli för straff då? Ja, det var lite olika. En flicka fick gå fram till kamin och öppna lucka och ropa mamma. Alltså. Och så blev det en kille, han fick hoppa ut genom fönstret. Men det tyckte inte han var någon egentligen. Det var lindrigt. Inte straff. Mm. Men det var ingen aga? Va? Han aga inte så att han var... Nej, det var det inte. Nej. Utan det... Ja, han... använder... annan taktik också. Ja. Mm. Jag gjorde han ju naturligtvis, men att det var nog rätt så... Han var rätt bra på det där sättet. Sen senare, i sista året kanske som jag gick, då blev han sjuk. Och då blev det en vikarie och... vikarien, han var för snäll. Det blev stojigt väldigt i klassrummet. Men annars så var väl han bra också naturligtvis, men han var för snäll. Mm. Helt enkelt.
Och det är den skolan som finns idag? Ja. I Bred, som de byggde då? Mm. Ja. Hur många var ni då, en barn på skolan? Ja, det kommer inte jag ihåg ett dugg riktigt. I en klass kunde det väl vara. Ja, det var 8 stycken i varje klass. I storskolan, som man sa, det var det ju 4 klasser då. Så det blev väl ett 30-tal elever. Mm. Och hur mycket barn i stugorna då? Varför? Ja, alla stugor var ju bebodda på den tiden, så ja. Nu som bara är sommartorp. Ja, ja. Många barn var det också i kullarna. Ja, det var ju... Ja, dels var ju barn ifrån Tissenhult och trakten där och sen fram till Sörmlandsgränsen då. Mm. Så att, Men sen var ju Sila skola var ju igång samtidigt, för pappa var ju, min pappa var ju född 19. Ja, ja. Och han gick ju för Gunnar Linsson också. Ja, ja. Mm. Ja. Ja. Mm. Vad hade du för klasskamrater där då? Norinar måste du ha haft. Gösta Persson var ju en. Mm. Sen kommer jag inte riktigt ihåg alla. Abel. Min bror Abel, han var lite äldre, så han slutade rätt, så han slutade nog när jag började i storskolan, så slutade nog han. Jaha. Det tror jag. Okay. Torsten Olsson var ju, han var 2 år yngre än jag, men att han började ju Katrineholm sen på, så han åkte buss till Katrineholm om dagarna. Jaha. Redan i de åren? Ja. Uh-huh. Jag kan inte säga om det var 3:an och 4:an om man möjligen gick i vid Brenas då, men sen blev det Katrineholm då. Jaha. Uh-huh. Okay. Det är det realskola det hette, eller jag minns inte riktigt. Jag är i alla fall lite högre utbildning, så att säga. Mm. Mm. Knut Norin var ju en, men han var lite äldre. Jag tror han var 15, han var 2 år äldre då än dig. Knut, han var nog äldre än jag, mig. Ja, jag tror han var född 15. Ja, just det, han var 2 år äldre. Ja. Mm. Kommer inte ihåg alla. Så där. Från tilltaget fanns det ju en folk i tilltaget. Han var ju Folke Larsson. Jaha. Han var nog ungefär som jag, eller om han var något yngre. Okay. Kunde kanske vara det. Mm-hmm. Sen ja, utav Vibrenes Tore Gustafsson hette ju en, han var ju 1 år äldre än jag var. Mm-hmm. Och Gösta Pettersson hette, ja, hans far var ju elektriker, Arvid Pettersson hette han. Mm. Men Gösta var nog klasskamrat till mig. Jaha. Mm. Och han är Göte Pettersson här vid dig, men det är ju en bror till honom. Mm. Jaha, det är bror, okej. Mm. Mm. Ja, jag kommer inte ihåg utav flick
tjejer fanns det en som hette Vega Gustafsson, men hon är inte kvar på orten inte. Men hon var yngre än jag. Hon var nog kanske 2 år yngre. Sonja Olsson hette, hon var 1 år yngre. Det var dotter till förvaltaren. Jaha. Där vid sågverket. Och Inga-Lill, hon kom att heta Pettersson senare. Hon kom, ja, hennes man Arthur hette han Pettersson, han drunknade ju i tisdagen. Det var is han gick igenom. Var det han som var lagerskar? Nej. Nej, det var senare som lagerskaren förolyckades. Okay. Det var flera år senare, men Inga-Lill, hon flyttade ju så småningom till Reimere här och hennes dotter heter ju Lilian och sen Vivan. Och Per-Inge Janssons fru Sola, ja, är ju en dotter. Ja. De var ju från Vabo då, eller hur? Eller? Ja. Eller bodde de i Vabo? Ja, de bodde i Vabo. Hennes föräldrar bodde i Vabo en tid. Okej. Okay. På Värden. Fredriksson hette de. Men sedan bodde de ju, när hon blev gift så bodde de där framme i Brenaset och flerfamiljshusen. Jaha. Men som sagt, hon kom hit till Reimene med sin barnaskara så att säga då. Och de 5 barn, det var ju 3 systrar och sen Tord Höglander. Mm. 4. Mm. Och hon hade det nog kämpigt då. Ja. Det skulle jag tro. Ja, det var för många. Ja. Mm. Vad ägnar ni er åt på fritiden då? Hade ni något fotbollslag redan då? Tystnad Grå, jag kommer inte ihåg när det bildades till exempel. Du menar vid Brennäs? Ja. När vi bodde vid Sjöändan, då, ja, fotbollslag fanns ju i Nora. Ja, jag kommer inte ihåg vad heter den föreningen, eller Tystnad Bro, eller är det? Det fanns redan då, Tisnabro IF, ja. Ja, det finns en förening som heter Tisnabro. Ja. Fotbollslag. De hade börjat finnas till då. Jaha. Jag vet att Ivar Pettersson, han var ju son vid Granattorpet. Han var nog med där, men han var ju flera år äldre än jag. Jaha. Men annars när vi bodde vid Sjöändan då var det, ja, jag hade en bror då, 2 yngre bror, Lasse heter han. Vi höll till på Yttersjön om söndagar och då vid Ekvacka, det hette Tottor på den tiden. Bror Karlsson hette han, vi 3 vi höll så fiskade vi meta. Uh-huh. Meta och ja, gjorde lite annat också. Naturligtvis ibland så på vintern då jagade vi ekorre, gick och letade ekorre i skogen vid Ekvacka. Jaha. Gick du att sälja skinnen då och få lite? Ja, det gjorde jag. Så det var ju ett intresse att skaffa pengar på det sättet. Ja.
Hur bar ni er åt då? Han ni sköt ni eller? Ja, broran hade ett salongsgevär. Jaha, okej. Okay. Så att det var bara att hitta ekorren. De var inte så lätt att upptäcka. Nej. Det kommer jag ju ihåg. Vi var ute, bror och jag, det var när jag var vid Brennäs 1939 tror jag. Då var på vintern så var det en månsken och det var väl lite snö. Så vi gick ut med hund på natten kan man säga, sen på kvällen. Mm. Och det var ju harjakt. Men inte fick vi skjuta någonting. Det bar iväg till fallet med den där haren och sen kom han inte tillbaka. Nej, okej. Okay. Det är ju ofta så att när man jagar hare, att haren brukar kunna komma tillbaka till upptagsstället. Men, det var ju en tax vi hade att jaga med han. Han klarar inte av det. Nej, han... Det måste nog vara stövare då. Ja. Att det ska funka på det sättet. Ja, visst, lite fart på dem. Ja. Mm. Lasse då, din bror, jobbar han vid Brennäs också då? Han jobbar nog där 1942 i Torrmossen. Då var det en hel del dikningsarbete som gjordes, det vet jag att han jobbade med. Men 43 då hakade han på annat. Han, jag tror det var han täckdikningsförman försökte han. Han tog en kurs i lantbruksskolan. Mm. Och hade väl sånt arbete ett antal år sedan, men sen blev det att han sökte arbete vid glasbruket här och blev glasslipare istället. Mm. Men det var ett tag som han... då åkte han runt på motorcykel och som täckdikningsfirman. Han la alltså rördiken. Jaha, okej. Okay. Det kan man säga. Mm. Ja, det var väl mycket dikning med den där torrmossen också, hålla vattnet upp. Ja, det var det ju. Fast det var ju öppna diken. Det var öppna diken. Och det var ett blött jobb och smutsigt. Både kläder och en själv blev ju dyig. Ja. Brun. Men var du med när de började med torrmossen? Ja, Lasse var med det året. Sen, det var 42. 43 kom jag dit och jag blev... Ja, först var jag med i lilla mossen. Då fick jag ju gräva med vid maskin. Sen fick jag flytta till stora torrmossen och där fick jag ju... Jag kommer inte ihåg vad det kallades, men torven när den fick torka så lastades den ju i trallor kan man säga, eller vagnar. Tvåaxlade vagnar som man sköt på industriräls gick de. Man fick skjuta dem fram till en backe där de drogs upp sen och tömdes i fickor som lastbilar kunde åka under och öppna fickorna så ramlade ner i lastbils på lastbilsflaket. Mm. Men i lilla mossen där, det var det inga sådana anordningar med någon räls eller någonting? Nej, lilla mossen det kommer jag faktiskt inte ihåg. Jag fick ju där var jag inte med på utlastningen, men utan jag fick
gå över till Stora Mossen och sen i Stora Mossen där skaffade de ju en, eller kallades ju lokomotiv, men det var ju en motorvagn då som drog, man kan ju dra häkta ihop flera sådana där vagnar efter varandra då, och från ena sidan som det var lite långt, och då fick man använda den där motorvagnen. Mm. Och det fanns ju inte bensin på den tiden, utan det var rödsprit man körde på, och jag vet inte, det där förtroendet fick ju jag, för jag var ju nykterist. Ja, okej. Det var ju ingen som sa direkt, men jag tror det berodde nog lite på det. Ja. Det blir ju frestelse annars. Mm. Det kunde bli frestelse för en del annars, ja, kanske, att ta för sig. Ja. Ja. Ja, det var mycket spåret i Mossen där ute. Var det växlar och så där också? Jag vet, vi ena såg så hade de vändskivor man kunde, ja, växla in på spår. Det hade man ju där på Mossen också. Det var det, ja. Ja. De kom kanske därifrån. Ja, det är mycket möjligt. För att man körde ju över den där vändskivan och då kunde man stanna på vändskivan och snurra vagnen till annan riktning. Ja, just det. Så att det. Det var många som jobbade där ute då i Tornåsen, ja. Ja. Fyra. Ja, det maskin där gick det ju åt. Fyra som, för att se, men det är sex. Sex man var det som grävde. Och fyllde på i elevatorn. Och sen var det ju en som stod vid maskin och plockade lappar. Det kom, ja, lapparna gick ut på en linbana kan man säga. Mm. Och med torv då. Kom tillbaka tomma. Så det var en som fick plocka från de som kom tillbaka och lägga dem framför munstycket på maskin. Så det sprutade ut på torv på lappen. Och sen när den blev full då föll han ner. På linbana och åkte iväg. Mm. Det var en som hela tiden var tvungen att stå där och sätta dit lappar i rätt ögonblick. Mm. Så att säga. Och då var det tre på linbanan. 6, 9, 10. Ja. 10 man cirka med maskin. Ja. Mm. Om jag minns rätt. Ja. Mm. Det gick med elmotor. Ja, det gjorde det. Det fanns el. Så det måste ha kommit på 30-talet. Elen. Ja, alltså. El fanns ju vid Bremas långt tidigare. Jaha. Det gjorde det. Men vid torvställena fanns inte el på den tiden. Nej. Det gjorde det inte, men 1919 fick vi el hemma. Ja. I bygget. Ja, ja. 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 Det fanns ju en transformatorstation mitt för Bremas lagård. Alltså på andra sidan, om man säger, man ser Brennäs, det är ett stycke ner till Brennäs lagård ifrån landsvägen, men på höger sida där mitt före vägen ner till gården, eller på höger sida där det var transformatorstationen. Ja, just det. Det är kvar där än idag. Ja, jag tänker det. Mm. Så att därifrån
drogs ju strömmen då till respektive mosse. Mm. Men lilla mossen, den lades ner sen? Eller? Ja, den, det var det 2 år som den var i. Sen lades den ner. Var det för dåligt torv där eller var det inte tillräckligt mycket torv eller? Det var väl för mycket stubbar. Jaha. Som hindrade. Okej. Okay. Det gav inte så mycket torv då. Mm. Det var ju besvärligt att gräva då. Mm. Så att jag vet inte om Anders har visat det. Vi hade ju en vandring där. Vi hade hoppats att du skulle komma på den där torvmossenvandringen i våras. Ja. Det var en hel del gamla kort där också som Västerholm hade. Ja. Har du fått några sådana? Nej. Det skulle vara kul för Pelle att titta på. Mm. Vi försöker ordna på något vis. Ja, absolut. Ja. Och filmen har du också på YouTube. Ja. Jag vet inte, Göte Pettersson, han talade om när jag skulle komma och titta på en film med Eppe från det där. Ja, just det. Man har korten också. Där kanske. Ja, det kan han ha, för det var några stycken som beställde då. Ja. Det var kul. Det finns en del äldre Gerhard Asklöv var ju en. Gunnar Asklöv. Och Axel Larsson var ju en. Han var son ifrån tilltaget. Men, men det fanns ju många. Mm. Fredriksson, jag kommer inte ihåg vad han hette i förnamn nu igen, men jag talar om Inga-Lill Pettersson förut, hennes far eller fosterfar så att säga. Det var ju Fredriksson, han var ju också byslaktare kan man säga. Slaktade åt andra. Mm. Och sen hade Gunnar Olsson hade ju en bror, Emil Olsson, som hade lanthandel där vid Brenäs. Och han hade också drivit slakteri. Och där vet jag Fredriksson var ju också självskriven som slaktare. Mm, okej. Okay. Där. Emil Olsson, han drev slakteri på så vis att han slaktade där och åkte sen med släpkärra efter personbil och åkte till Norrköping och avyttrade sina produkter. Okej. Okay. Var det stor verksamhet han hade där på det slaktet? Nej, det var, de slaktade väl en gång i veckan, tänkte jag. Okej. Okay. Ungefär. Ja. Emil Olsson, han hade också rävfarm då vid där idrottsplan är jag nu, där i närheten där. Ja, just det. Så han hade en rävskötare anställd som bodde vid Brenäs. Jaha. Var det någon dansk där eller? Nej. Hette han inte? Nej, jag kommer inte ihåg vad han hette, men han bodde vid Brenäs. Jaha. Det gjorde han. Var det Emil Olsson och slutade han med den affären då? Var det han som byggde där Västerholm bor nu? För det var ju också affär sen. Ja, Emil Olsson slutade. Jag tror att han byggde affären där Lennart Västerholm bor. Jaha. Jag tror att Emil Olsson byggde och senare så överlät han affären till Stig Svärd. Hette han som hade affären sen i bra många år och han blev väl lite skogsarbetare också sen. Jaha. Och köpte väl skog ibland, jag vet Vindfällskog vet jag att han köpte vid Åndenäs på ett ställe och
avverkat så att säga också. Sålde väl timme sen. Mm. Svärd, kom han ifrån Norrköping eller? Ja, det gjorde han. Han var i min ålder ungefär. Mm. Så han var ju rätt så ung då. Hans son och sonson bor ju kvar i Nora. Vad så? Hans son och sonson, Göran Svärd och Kent Svärd, de bor ju kvar i Nora. Jaha. Fortfarande. De är åkare. Ja, Göran vet jag ju. Men hade han en bror också? Det... Nej, son var det. Son, Göran har en son. Jaha. Som nu jag tog våran åker i. Ja, just det. Så det var jag. Mm. Det var väl Stig som började med åkeriet lite grann. Han har framgörande två lastbilar stor. Ja, det var när han hade börjat med skogsprodukterna för att jag tror att han jag är inte riktigt säker, men jag tror vid Fallängen att han ordnade till ved och sånt och och så vidare. Okay. Och då skaffade han lastbil. Så det var för eget behov till börja med. Mm. Men senare sen så blev det ju, och det blev det väl, ja, Göran övertog det där sen när Stig, ja han vad ska man säga, han blev i varje fall sjuk, så han vistades ju inte hemma senare. Nej. Och då blev det Göran som, och jag vet inte, det utvecklades ju undan för undan. Göran har flera bilar nu, eller de har... De har fem bilar i åker. Fem bilar? Ja. Det var vuxen. Det var en då från början. Ja. Mm. För då, när vi brenades, fanns ju Martin Sylvin. Han kom ju ifrån, nu tappade jag bort namnet. Det är ju vid Karlbo nära Brännskogen, men det här stället ligger ju vid landsvägen. Ja, Kjellvik. Kjellvik. Ja. Därifrån kom väl Martin Sylvin. Okej. Okay. Han, på den tiden körde han ju djurtransporter. Mm. Det var det han ägnade sig åt. Okay. Martins sonson är ju chaufför nu i det här Svärdsåkeri. Jaså, ja. En utav dem. Ja. Stämmer det att Martin Sylvin var uppe och körde i den här Petsamo-trafiken också? Det pratade den grabben om. Hur var så där? Att han körde i den här Petsamo-trafiken som gick upp till norra Ishavet. Jaha. Det är inget du... Det är inget jag vet om. Det vet jag inget om. Nej, okej. Okay. Mm. Det var ju under krigsåren då som den trafiken pågick. Jaha. Det var ju för att få in vapen till Sverige med här för att klara sig. Ja. Jag kommer inte ihåg riktigt Martin blev pensionär så småningom, men det måste väl ha varit kanske mera i mitten eller slutet på 40-talet. Martin kommer jag ihåg när han måste... Ja, hans hyrbil är jag. Nu var det 60-talet innan han var... Tror du? Ja. Jaha. Det jag minns det. Ja. Ja. Mm. Fanns det flera affärer runt Brynäs där? Var det... Nej, vid Nora fanns, fanns det en lanthandel, och det var Zetterberg hette han.
Ja. Och jag kommer ju inte ihåg, han var ju son ifrån Bremre. Ja. Hans son har ju Njuringstorp. Ja, det är Pelle Zetterberg. Som brukar vara vid Njuringstorp. Var det han som startade affär där i Nora? Jag vet inte det. Jag undrar om kanske Forsander i Toltorp möjligen startade affären vid Nora, men jag vet, jag är inte helt säker på det. Jo, det har jag också hört. Ja. Så det stämmer då. Ja. Forsander var ju handlare i Toltorp. Ja, det var han. Ja. Mm. Och sen var ju affären först, den var ju där Knut Norin bodde sen. Ja, det var det. Sen byggde väl Erik på andra sidan landsvägen där sen. Ja, det gjorde han. Mm. Så fanns det en affär i Sila också. Ja. Den brann ju på 30-talet någon gång. Ja. Jag kommer ihåg det lite grann så där. Mm. Vi bodde ju kvar vid Sjöland då. Ja, just det. När det hände. Och ja, jag gick ju och läste vid Sila skola. Konfirmation var ju vid Reimer här, men vi fick en del bort ikring. Där fick vi gå och ta oss till Sila skola. Prästen kom dit och läste, ja, undervisade oss då. Ja, okej. Okay. Ja. Och det är en stuga som kallades för Kupa. Vill jag minnas. Men den... Så undervisningen var vid Kupan, inte i själva skolan? Nej, vi gick i skolan. Men ja. Jag kommer ihåg namnet på den där stugan. Ja, just det. Den låg ju en bit ifrån Sila skola. Mm, ja, det gjorde den. Man passerade ju förbi där. Ja, just det. Okej. Okay. Bara att du kommer ihåg så. Ja. Det bodde en ryss och man hade en hushållerska också som jaha. Nikolaj kanske inte kommer ihåg. Nej, det minns jag inte. Han kom lite efter kriget eller någonstans, antar jag, vet inte faktiskt. Jaha. Nej, en passus. Ja. Och det är Alvar som hämtade mjölken då. Ni fick, för ni sålde väl av en del mjölk också? Vid Sjöändan där gick ju två mjölkbilar förbi mig. Ja. Men mina föräldrar, de lämnade inte mjölken ändå, utan de hade kommit in på det där att separera mjölken och sen göra smör. Ja. Gå till lanthandel då med det smöret och då fick de ju pengar till att köpa varor i affären. Ja, okej. Okay. Och de pratade nog om det där med mjölken ändå, men det blev aldrig, de fortsatte med det systemet de hade börjat med. Ja. Mm. Men annars så var det ju dels Alvar Eriksson som körde förbi då med mjölkbil, och så var det Göransson som också körde mjölkbil. Och det var ett annat mejeri i Katrineholm då som tog emot den mjölken. Jaha, från Eriksson. Ja. Så Göransson började väl med lastbil på det sättet. Körde mjölk på förmiddagen och sen var det väl skogsprodukter på eftermiddagen. Mm-hmm. Och senare så blev det ju bara skogsprodukter då han körde. För att senare så tror jag, ja, jag minns inte när vi flyttade från Sjöandan, ja, han kanske körde då också, men
Men det upphörde ju så småningom. Jaha. Den körningen. Och senare blev det väl Sten Andersson då som körde mjölk. Mm. Istället för Alvar Eriksson då, men Sten, när hans körning, det blev ju, ja, det kanske det där, kanske var det där att när Göransson slutade berodde det på att det mejeriet lades ner som han körde till. Och då fick den andra mjölkköraren ta över. Mm. Mjölken gick väl till annat ställe då, det som Göransson hade kört. Ja, just det. Och då blev det Sten. Och jag kan inte säga om Alvar, Alvar Eriksson, eller vad hette han? Mm. Det var Alvar Eriksson, ja. Alvar hade ju en lastbil med en dubbelkupé på, kan man säga. Han körde ju passagerare också. Mm. Och då var lastbilsflaket, det var nog kanske för litet då, så det blev en annan bil, men det var ju Sten som körde det. Jag kommer inte ihåg. Vi flyttade 35 då, mm, ifrån sjön. Alltså, förändringen kanske skedde efter det att vi hade flyttat. Ja, just det. Göransson körde allt möjligtvis det här engelska mejeriet i Katrineholm. Ja, jag vet ju inte. Du vet inte det? Nej. Det fanns ju ett som hette, ja, som var i Lantmännens eget då. Ja. Ja. På den här tiden så var det mycket väckelse, som det hette, religiösa. Ja. Överallt. Det är ju flera stycken kapell finns i. Ja, Vibrenas fanns ju ett och Karbo fanns ju, missionshus. Mullsätter fanns ju ett, missionshus och så vidare. Ja. Och vid Hävla gård fanns väl också ett. Just det. Kapell kallades väl det. Och i Reimer fanns det ett missionshus och sen ett kapell. Jaha. Mm-hmm. Jag vet inte varför den där väckelsen kom igång sådant. Var det för att det var mycket, drack så mycket sprit? Jag vet att du inte drack, men i övrigt. Jag minns inte när jag tänkte inte så mycket på det. Motboken infördes då. Okay. Motboken infördes ju någon gång. Och då blev det väl de vart väl lite mer försiktiga kanske med alkoholen, folk. Mm. Men å andra sidan, direkt religiös, det religiösa påverkades nog inte av det. Nej, okay. Direkt, jag tror jag inte utan det. Men däremot så var det väl som där vid Brenäs och när vi bodde vid Sjöändan, det var ju inte mycket för ungdomar att besöka eller så där på lördagskvällen eller så. Det enda som var det var ju att gå till kapell eller missionshus för att komma ut bara. Ja, okay. Så gick man ut till något ställe, ja, ibland. Jag gick ifrån Sjöändan till Karbo missionshus en gång och det var bra nära en mil. Ja.
Men det gjorde man ju inte. Men jag gjorde det en gång. Ja. Sen fick det vara. Ja. Det var inte värt. Gick ni långt för att dansa så där eller var det... Nej, det var inga tillställningar. Inget alls på sommaren heller? Nej. Ja, på vintern kunde det vara vid Toltopps skyttepaviljong. Mm. Ett par gånger på vintern. Ja, aldrig på sommaren då? Nej, inte som jag... Ja, det kan nog hända på sommaren också att det fanns. Men jag kommer inte ihåg heller. Mm. Vid Forsa fanns något ställe där det var fest ibland. Och ja. Sen blev det Skogsvallen vid Simonstorp då. Ifrån Ånnenäs där hade man ju... Det var Skogsvallen då ibland då, och Hassebacken i Regna ibland. Ett par mil åt Vilkeholm. Ja. Skulle. Och man fick ju cykla på den tiden. Ja, just det. Men det var inte alla som hade tillgång till en cykel heller. Men ja, jag trodde kanske att det fanns lite privata logdanser och sånt där ordnades. Ja. Det var aldrig något sånt. Nej, det enda var när jag bodde vid Brenäs. De där åren så var det ju vid Aspagen en gång i månaden. Ja. Det var det Allan Pettersson ordnade det, och då var det Henrik, kanske han heter Karlsson från Svartviken som spelade ensam med ett dragspel. Ja. Så det var ju ingen stor orkester inte. Nej. Morinarna har man ju hört också spela med. Morinarna, Sigmund och Georg och Axel. Ja, det var tidigare. Det var det kanske. Ja. Georg spelade väl fiol. Jag minns inte om han spelade fiol. Mm. Men Gerhard Asklund spelade ju fiol. Men det var tidigare. De var lite äldre. Ja. Och sedan... Ja, det var så där ungefär. Mm. Och sen var det, ja, på sommaren då, det var dans då, allt ibland vid Aspagen och någon gång vid Forsa då. Sen kommer jag inte ihåg Hasselbacken, det var ju... Dit var det rätt så långt ifrån Brenäs tyckte man ju, så det låg inte så värst. Nej. Mm. Det enda det var att ta sig dit för egen maskin, och det var inga bussturer ordnade eller nej, sånt. Nej. Det var inte många som hade bil heller då. Nej, det... Vem var det som började med bilar? Var det... Ja... Brenesgård eller? Det var lite... När jag var vid Brenes då var det inte någon som hade bil där. Just. Som åkte ut. Det fanns en taxi där vid Brenes, det fanns det. Men... Och det var ju ene Falk gott. För en kanske han hette. Mm. Han hade taxibil. Han körde ju ibland. Ja. Mm. Bodde han nere vid Brenäs? Ja. Tidigare vid Torp. Torpshandel. Mm. Men senare Brenäs. Så att 1940, ja 39. Och de här åren 43 till 46, då vet jag han bodde vid Brenäs. Mm. Och 1939 kommer jag ju inte riktigt ihåg, men det kan hända att han bodde vid Brenäs då också.
Hans fru hade matservering åt arbetare som inte som ville ha matställe. Ja, okej. Ja. Lite restaurangrörelse alltså. Ja. Ja, det kan man säga. Och då när torrmossen var aktuell, då var det ju rätt så många som hon serverade mat till. Ja. Många, det var i varje fall över 10 dagligen. Ja. Men det gjordes väl inte, den hade de väl inte i hemmet utan det var någon... Ja, man fick åka till deras bostad. Till deras bostad, jaha. Ja. Och det var ett av flerfamiljshusen där vi brännas. Jaha. Mm-hmm. Och vi brännas då kan man säga efter det att sågverket hade upphört, så var det ju en som hette Sven Larsson som började med tvätteri där. Det drevs bra många år. Det drevs nog ända fram till eldsvådan blev då. Då blev det ju ödelagt, det där huset. Ja, just det. Det var Nyström de sista som drev det, va? Ja, jag vet Nyström, inte det riktigt. Ja. För då var inte jag kvar vid Brenäs. Nej. Ja. Det var många verksamheter där i Brenäs. Mycket folk i rörelse. Det var lite, det var det. När Tormosson... pågick då det ju rätt mycket folk från bygden då som strålar samman där kan man säga vid mossen. En del hade ju rätt så lång väg till sitt jobb. Det var en del som bodde vid Fintorp. Det hör ju till Torp och ligger vid Mösjön. Jaha. Det var ju en tjej som jag kommer ihåg, hon kom ju till Brenäs och vände torv. Jaha. Dagligen då under sommartiden. Okay. Det var mycket tjejer som jobbade där då på sommaren med jordgubbsplockning och så vidare. Ja, det också. Jordgubbsplockningen där. Var skolungdomar som tjejer som hade en stuga där att bo i och sen hade de det där jobbet då. Ja. På dagarna. Och du kamrathyttan? Vad sa du? Ni hette kamrathyddan va? Ja, det kallades så senare. Nästa? Ja, det hette inte det då. Det var ju så att vi... Fast det är det huset där. När vi var några stycken som startade en nykterhetslås där. Mm. Med Brenäs. Och vi fick hyra kamrathyddan och det var då namnet kamrathyddan blev. Det var Holger Levin som hade det förslaget. Ja, okej. Okay. Hette det år sedan kamrathyddan också eller? Nej. Nej. Unga Viljor tror jag. Ja. Om jag kommer ihåg det. Okay. Vilka var det som var startade den då förutom dig och Levin då? Ja, det var ju Bengt Levin var med och jag var ju medlem i Åndenäs egentligen, men
Jag var en av dem som... och jag var ju... Jag ordnade kontakterna med distriktet, IOGT distriktet och så vidare. Nu hade ju en talare därifrån, han bodde i Simonstorp. Och så vidare, och så var det Stig Svärd var med och Karin Svärd då. Jaha. Och... nu ska jag räkna efter. Georg Nyström kanske var med då. Han blev en, ja, han blev inte nykterist sen, eller han blev annorlunda senare. Men han var med då. Vi var ett tiotal i alla fall, riktigt och väl. Mm. Jag var lite över tio. Men det var ju ungdomar, samtliga, kan man säga. Mm. Men det var ju, det fanns ju inga nöjen eller så där. Det var ju ett objekt där man kunde träffas. Och vi hade väl lite andra verksamheter då. Det blev ju lite buskteater, kan man säga. Men det, alltså, man spelade sketcher och sådant till vissa möten. Okay. Ordnades program med sådant innehåll. Och ja. Vi var väl, jag kommer ihåg Kerstin Larsson, hon blev ju journalist sen, men hon var med också då. Mm. Där. Kommer inte ihåg riktigt alla, det är ju, vi var ju i alla fall, vi var nog i 30-tal som mest, skulle jag tro att vi var. Okay. Vilket år startade den där, kanske du sa? Men... Vad sa du? Vilket år startade ni den där årsen? Ja, vad kunde det ha varit? Kunde det ha varit 44? Det kunde det väl ha varit. Mm. Mm. Hur mycket folk var det vid Brenäs gård som jobbade med sågverk och allting? Det var mycket, måste ha varit mycket folk. Ja. Mycket djur hade de väl med, förstår jag. Det var ju dagsverksjobb förstås då, som kom utifrån på den tiden. Men sen var det... Över gården, det var ju dagsverkstorpare som kom vissa dagar och arbetade med sågen där. Det kommer jag inte ihåg. De var ju heltidsanställda, så att säga. Det var ju inte tiotalet, men kunde jag varit cirka 8 man, skulle jag tro. Var det ungefär lika många som det? Det är en stor gård i Jämter till sin Hult. Ja. Men också en stor lager och mycket åker. Ja. Det var inga problem egentligen. Sysselsättning fanns det. Ja. Mm. På tal om Tisenhult, du träffade Övertåb någon gång.
Nej. Det sägs ju att han var där. Ja. Det har... Det där han har varit. Det är... Det var under Palmkrans-tiden. Att de var... Ja, lite... bekanta. Mm. Palmkrans och... Sen tog Erik Palmkrans. Ja. Det förekom det någon husbodsfiske i sjön Tisnaren här för att dryga ut mathållningen, vet du det? Ja, det... Fritidsfiske fick ju göras utav de anställda. Mm. Det var bara att gå ut och fiska då på fritid förstås. Fiskar man med nät också? Nej, det vet jag. Ja, det är mer än jag vet. Det var inte många som gjorde i varje fall inte. Min morfar, han var ju fiskare vid Brenäs en tid på världen. Men han hade en del av väl fiskvattnet då. Han var yrkesfiskare? Ja. Han arrenderade väl andra vatten också, men han slutade väl... Ja, han måste ha varit i... Någonting... omkring 1930, kanske före 1930, och möjligen året eller åren före 30. Han blev sjuk, han fick väl Parkinson. Han kunde inte fortsätta bara det. Mm. Har du hört talas om att man har fångat mal här i Tisnaren? Det har ju funnits mal. Ja, alltså morfar fick en mal en gång. Men det var i Brosjön. Det är ju en sjö som ligger intill. När man åker till Katrineholm så åker man ju över en bro vid Tisnaren, vid Norabyn. Tisnabro heter ju det där runt... Ja, närmaste trakten runt bron. På vänster sida har man ju Tisnaren när man åker mot Katrineholm alltså. Och på höger sida det är Brosjön. Det är en del av Tisnaren i sig kanske, eller? Ja, jag vet inte det. Som hänger ihop. Det är smalt sund. Ja. Det är inte mycket bredare än kanalbåten kan du ta sig fram i alla fall. Mm. Så bron är inte så där särskilt lång inte, men bro är det ju över den där. Och han väger nog 40 kilo cirka, den där malen som man fick. Jag vet inte hur mera, det kan ju hända att det var storhörsa han fick den i, för att det var väl svårt att... Och få tag in annars, eller det sades att han fick trä in armen i gärden på malen för att kunna få in den över båtkanten. För det var då när sjön var på uppvatten alltså. Mm. När var det här då? Ja, det kan inte jag... Jag kanske har någon anteckning om det, men det är bra länge sedan. Det är det. Annars fick man gös, abborre, gädda. Fick man mycket gös, eller? Ja, gös fanns ju, men riktigt för mycket det vet jag inte mycket om. Annars så var det ju gädda och abborre då, men gös fanns ju. Mm. Sik finns det också. Vad sa du? Sik finns väl också i Tisnaren, va? Jag vet inte det. I hund finns ju sik, men i Tisnaren vet jag inte. Det finns sik i Tisnaren, och vad jag har hört så var det Erik Palmkrans som planterade in den någon gång på 30-talet. Ja, ja, ja.
Men vet du någonting om det eller? Nej, det vet jag inte. Nej. Men det tog det nog. Det skulle jag tro att det kunde funka. För att tisnar finns ju åtminstone på ett ställe ordentligt stort grund. För det är väl en förutsättning för att när siken leker så ska det vara stort grund att, och som de kan leka, ha som lekplats. Okej. Det måste ha varit mycket fisk i hushållen förr, för att det fanns några yrkesfiskar. En i Briannäs, och fanns det Billin i Ötorp, va? Ja. Och sen var en Jörn Rim och yrkesfiskare nu med Nora också. Billin kommer jag ju inte ihåg. Jag vet hur det var också där, men om han fanns när morfar fanns där i Brenäs, det kommer jag inte ihåg. Billin kanske kom aningen senare. Så kan det vara. Ja. Men Billin har någon gång jagat ihop med. Ja. Men var du med och sköt någonting, gevär vid Toltorp och sådär? Var du med i skyttegillet också? Nej, inte vid Toltorp. Nej, jag har väl varit med vid Simonstorp något. Ja. Och Finspång har jag också varit och skjutit. Har jag varit. Det är skjutbaneskyttet är inte så där väldigt mycket som jag har deltag i, men jag har prövat, det har jag gjort. Så jag vet ett tillfälle att jag kommer inte ihåg det klasserna när man skjuter, vad det är för klass man skjuter i vanligen när man får ligga. Mm. Och sen nästa klass då får man skjuta ståskott också. Ja, knästående och stående. Ja. Eller som det är nu. Jag har prövat det. Ja. Men det gick inte så där för väldigt bra. Alltså, tyckte jag inte. Då måste man nog träna lite mera. För att man kan ju inte, när man står då vill koner röra sig för mycket. Ja, det gäller att trycka av när det är mitt för. Ja, det gör det. Och ja. Ja, det var ju en stor sak annars med de där skyttegillorna i mellankrigsåren och även efter andra världskriget. Så. Jag var med i hemvärnet och då hade man ju gratis ammunition. Man kunde få det. Ja. Och det var ju en lindring för plånboken, ja, kan man säga. Det utnyttjar man. Och vid Karlbo, ja, hemvärnet, där hade vi ju fältskjutning en gång varje vinter. Ja. Och det har jag ett pris med 3 inteckningar i. Ja. Det var inte fler. Ja, men så där lyckades jag rätt så bra, för alla var inte så där tränade. Mm. Och det hade jag lite nytta av att jag hade en yngre bror som deltog mera och jag fick lite tips. Mm. Utav honom ibland. Mm. Mm. Ja, tid. Ja, okej. Mm.
Ja, tiden börjar ta slut, säger Tommy här. Nu är man fullt på filmen. Jaha. Det var ju mycket intressant i alla fall. Ja, jätteintressant att sitta och lyssna på det. Ja. Mm. Vad är i Bräntorp då? När vi startade den sågen där med... Ja, det var ju Elofsson som startade den. Och... Pelle? Pelle Elofsson. Och... ja, sen... Sen vet jag inte, sen kom ju Bjarnemark som kom dit, men han drev aldrig sågen vad jag vet. Utan det var hyvleri som han gick in för. Men han, Pelle Bräntorp, hans far, han var därifrån också, va? Alltså, Pelle Bräntorp, han ärvde ju gården. Ja, han hade en syster också. Men han, Larsson hette hans far, men förnamnet kommer jag inte ihåg. Elof. Ja, så var det Elof. Ja, det kan hända. Och för hans bror hade ju Reimergård här. Larsson hette han. Jaha. Ja, då, på 20-talet. Jaha. Det är mer än jag vet något om. Mm. Men, den sågen var inte så många år då. Nej. Det blev den ju inte, men han ja. Det är svårt att veta vad som gjorde att det inte funkar riktigt. Han hade ju två lastbilar också då i samband med det där. En körde väl Ivar Malmqvist och en körde han från Kjellvik. Jag minns inte vad han hette. Börje, va? Börje var det, ja. Börje Andersson, vad heter han? Ja, jag kommer inte ihåg efternamnet nu, men... Mm. Nilsson. Börje Nilsson. Ja, det kan hända, ja. Mm. Ja. Mm. Han hade plantskolan i Godegård också. Ja, ja. Och sen är i Skåne med sen. Ja. Ja, han... Hennes fru lever ju fortfarande. Vad sa du? Hennes fru lever ju fortfarande, Maria. Jaha. Ja, det har varit nog mycket... Mycket att hålla ihop, eller att klara. Ja. Ja, jag vet inte hur... Han måste ha haft medhjälpare. Också. Det måste han ju ha haft, för att han... Ja, när han drev sågen vid Bräntorp så han pendlade ju till Katrineholm. Jag vet inte varför, men... Jaha. Men ja, det kan han ju göra dagligen. Jaha. Och... men... ja, man kan inte... Det där det vet man ju inte mycket om egentligen. Mer än det att man har sett lite sådär. Mm. Mm. Nu är det inget kvar av den gården tyvärr. Nej. Det är fritidsområden, sen är det Holmens bruk som har köpt. Jaha. Marken. Ja. Mm. Ja, det var ju... Du pratade om, var det Gunnar Olsson som hade fastigheter i Katrineholm också? Ja. Så körde ni dit också? Vad sa du? Hade ni körningar till dit? Jag vet du pratade om en gång.
Ja, när det byggdes då... Ja, just det, så var det. Då, det var 1939 när jag var körde vid Brenäs. Då fick jag ta en häst och åka till Katrineholm. Och sen hade jag körningar vid bygget då i... Det var minst en månad som jag var där. Jaha. Det var det. Fick ni ställa in hästen någonstans i Katrineholm? Ja. Fick, de hade hyrt en stallplats där. Att, Och ni var inneboende någonstans med då? När gick det buss? Nej, jag glömde riktigt hur det var. Jag fick bo i nybygget. Kanske. Jag hade ett matställe i övrigt. Okay. Som jag kunde cykla till och få mat. Jag kommer ihåg en sista veckan. Då kom Erik Pihl från Karlbo. Kommer du ihåg honom eller? Nej, det gör jag inte. Det är namn jag har hört bara. Jaha. Och han skulle jobba vid bygget med då, men att, det blev ju en kort period bara. Jaha. Sen åkte nog jag hem därifrån. Och det gjorde nog han också slutade. Okay. Och då var den praktiskt taget färdigt huset. Jägaregatan hette nog gatan som gick förbi där. Mm. Jag kommer inte ihåg numret. Skulle det var för att hyra ut sen då? Hyres. Det är flerfamiljshus. Ja. Det var det. Och i källaren där var det en fabrikör då som hyrde, jag minns inte vad de, axelvadden tror jag de kallade det, men det var ju en tid på världen då de gjorde en liten kudde så här som syddes fast i kavajerna och på axeln, de blev lite mer axelbred då. Mm. Men det var en modesak. Det tillverkades där, det kommer jag ihåg att de gjorde. Mm. Den fabriken han hade där, den sen blev den här på Ringåkersvägen. Den har för mig att den kallades Axelvadden, den fabriken. Jaha. Att den växte då. Ja, jag vet ju inte. Ja, jag kan ha fel. För det har jag inte följt upp något. Och det var ju inte Gunnar Olssons affärsidé eller som det drev inte han. Mm. En kåken på Jägargatan, det var den spåneldad redan från början? Nej. Det var inte. Det var den inte. Jag kommer inte ihåg, men det eldades nog med ved. Jag tror det. Det var så. Fastighetsskötare, det var en från Tyssenhult blev, han var ju inspektor där i lantbruket. Kallberg tror jag han heter. Har jag för mig att han hette. Han flyttade dit och skulle vara vaktmästare. Jaha. Där. För då, han hade väl pensionsåldern inne så han slutade vid Tyssenhult. Okej. Jag tror det var så. Tack så mycket. Ja, jättetack. Ja.